Hej och välkommen till oss på Contura. Jag heter Patrik och arbetar som mysexpert. Idag ska vi byta packning på den här kaminen, en Contura-kamin. Och till min hjälp har jag det här sättet. Vi börjar med att täcka golvet för att det inte smutsar ner här. Därför har jag lagt ut en papp här. Då blir det lätt städat sedan. Jag öppnar luckan och ställer den i serviceläge. Just på den här modellen så är det en tryckknapp. Vissa andra modeller har en arm som man trycker ner. Nu ska jag ta bort det här gamla. Då drar jag så här. Ska vi rengöra de här spåren ifrån rester. Nu har jag skrapat spåren rena, så nu ska vi på med limmet. Nu har jag lagt på limmet runt hela luckan, så nu ska vi på plats. Nu klipper jag av den här nere så att den möts. Jag trycker fast packningen hela vägen runt så att den verkligen är på plats i sitt spår. Så, då är vi klara. Då kan vi stänga luckan. Tack för mig den här gången och lycka till med bytet.